kommer man och gräver om man ska tunnla under ett gäng kablar eller avloppsrör eller någonting, så är det ju jättemycket värt att kunna vända på skopan. Har man en gång haft den kan man inte vara utan. Swing & Tilt fungerar som en kulled mellan grävmaskinens sticka och ett kopplat redskap som till exempel en skopa. Det gör att man enkelt och smidigt tar sig förbi olika hinder och i övrigt förenklar det dagliga arbetet med grävmaskinen. Swing & Tilt är utrustad med olika typer av styrsystem. Till exempel det avancerade styrsystemet Pro som i ett och samma moment med steglös hastighet gör att ändlös rotation och tiltning upp till 40 grader åt varje håll blir möjlig. Detta moment styrs av maskinisten direkt från förarplats med rullknappar inbyggda i styrspakarna. Swing & Tilt finns i 5 storlekar och passar till alla hjul- och larvgående grävmaskiner mellan 3 och 28 ton och med 5 olika styrsystem beroende på maskinistens krav. Det går ju att trixa till kanske vissa saker även utan, men det är ju otroligt mycket omständigare. Du måste flytta maskiner eller hus som är i vägen och det är en fantastisk grej som ingen vill vara utan.